Okay, 4338, vi are in football dan rugby regelbundna, fem hörningar och regelbundna sex hörningar. Beräkna storleken på vinklarna x och y och z. Varför kan fotbollsmönstret inte användas för att täcka en plan yta? Okej, ska vi titta. Regelbundet, så det ska vara en, två, tre. Så det är fyra trianglar som jag kunde. En, två, tre. Här också. Vad blir det? Ja, det var fel den där andra. Den här är fel. Så ett, två, tre, fyra. Ja, det var fyra ändå. Ja. Så här är fyra. Så här är 180 grader. Multiplicera med fyra trianglar. Så 180, 720 då. 720 grader. Så 720 grader. Det är där med sex stycken som är likadana. Så. Ett. Och sen noll. Nej, 12. Det är rätt två då. 120 grader. För här också va? En, två, tre, fyra. Och de är likadana. Så x är lika med 120 grader. Och y är lika med 120 grader. Ska vi titta på z vi ska använda. Så har vi en, två, tre. Så har vi 180 grader. Det blir så här med tre. Det blir 0, 4, 540 grader. Så 540 grader dividerar med 5. Så har vi 1, 0. Och sen 40 dividerar med 5. 108 grader. Så z är 108 grader. Vill man lösa det här, vad heter det nu då? Algebraiskt så vet vi att vi har vinkelsumman. Och generellt kan man ge 180 multiplicerat med 1 minus 2 heter det ju. Så om vi har 1 är lika med 6 så har vi 180. 6 minus 2. Det är därför vi fick 720 där. Okej? Eller fyra trianglar om man säger så. Och när 1 är lika med 5 så har vi 180 grader multiplicerat med 1 minus 2. Så har vi 180 grader multiplicerat med 3. Det är därför vi fick 3 där. Och 540. Så kom ihåg den här vinkelsumman. Kanske ni kommer att läsa ännu mer matematik så kommer vi komma ihåg det.